En curry med 100 vitlöksklyftor för två personer. Det är vad jag ska göra nu. Receptet hittar den här cookbooken, Made in India av Mira Sodha. Och jag har inte testat den, så det ska bli jättespännande. Det är alltså 100 vitlöksklyftor. Grunden är alltså 100 vitlöksklyftor. Det är ungefär 8 vitlökar. Det är ungefär 300 gram. Jag har hettat upp lite olja här och jag ska ner med 3/4 tesked av bruna senapsfrön. Och man vet att de är klara, nu var den väldigt varm här, men man vet att de är klara när de börjar poppa. Och det hör ni redan nu. Och de hoppar även lite. Här du? Jag ska ner med 10 curryblad och det hittar du i indiska butiker i frysdisken, eller så får du hoppa det. Jag tar några fler för de här är lite mindre än de som ibland används. Låt dem fräsa med i 30 sekunder. Och sen ner med alla vitlöksklyftor. Och de här ska få fräsa ner tills de får lite fint med färg på alla sidor. Ner med 1,5 deciliter vatten. Sänk värmen på med ett lock. Och sen låt dem stå och puttra där i 15-20 minuter. Och de ska bli lite transparenta. Som ni kan se har vitlöksklyftorna blivit mjuka och lite så här transparenta i utseendet. Och jag ska ner med kryddor. Och det är lite salt, det är 1/2 tesked chilipulver och det är 1 tesked gurkmeja. Det ska ner tillsammans med 1 tesked tamarindpasta eller tamarindkoncentrat. Och det hittar du i asiatiska butiker och indiska butiker. Och det har lite så här sötsyrlig, lite som en syrlig ananas. Det ska ner och så ska du få puttra i 1-2 minuter. Och de är väldigt mjuka nu, så rör försiktigt så du inte mosar sönder dem helt. Ner med 1,5 deciliter kokosmjölk. Låt det puttra på i 5 minuter. Sen ska jag äta. Okej, här är den. 100 vitlöksklyftor på 2 personer. Have you ever heard of a 100 clove curry? No, this is the first time. But you love garlic? Oh yes. Love them. Oh wow! I wasn't expecting this. Wow! Det är så gott. Mm. Den är inte alls så stark. It's not that strong. I know. I thought it would be like pungent. Mm. But no. De är jättemjuka. Amazing. De är så mjuka, nästan krämiga. De är inte alls så starka som jag trodde. I mean, we're gonna... So. Vi ska äta dem här med en dal. Like a side dish for a doll. Men i boken serverar hon det som det här. She serves it like a her, like an own dish, like this. All right. I boken säger hon servera med naanbröd, inte vitlöksnaan. Okej, okay. Jättekul. Jag lägger upp det här receptet på Vegomagasinet. Testa den. Det enda som var jobbigt var att skada vitlöksklyftan, men det klarar ni. Hallå. Hejdå. Han skulle säga toppklass, eller? Toppklass.